Valdagen är här och det blir faktiskt en video till innan vi förhoppningsvis får en vuxen debatt och ett vuxet klimat i vår politik. Jag har senaste dagarna, från och med förrgår igår, så har ju både vänner, nära och kära, sådana som jag inte känner, dagspress, public service och annat smått och gått totalt bananas för att Jimmy Åkesson egentligen säger något som är väldigt, väldigt sant. Och det är lite grann det här som är problemet nu i svensk politik och i debattklimatet och i hela den vuxna zonen. Alltså hela landet är så här att man tar saker ur kontext. Man kan nämna ett problem, sen klipper man bort när man förklarar lösningen. Och det var exakt det som hände nu under debatten. Då Jimmie Åkesson sa att vi har idag personer i Sverige som inte kommer i arbete på grund av att de inte är svenskar. Och de passar inte in. Hade man klippt där, då hade det låtit väldigt fel. Men det man väljer att inte ta med er hela, det är när han säger att då måste vi ge de här personerna verktygen och möjligheten att kunna bli svenskar och bli en del av det svenska samhället. Helt plötsligt får det här som Jimmy pratar om en helt annan innebörd. För han först nämner han problemet, vilket är ett problem som jag kommer till alldeles strax. Men sen säger han också en lösning. En lösning som sju partier absolut inte har någon som helst. De kommer aldrig göra så som Jimmy säger. Och jag ska ta ett praktexempel på det här. 2002 var det en tjej som heter Fadime. Ni som inte känner till Fadime, googla henne. Lyssna på den dokumentären som gjordes på P3 om henne och hur hon blev mördad av sin far. Fadime är kurd. Hon ville bli svensk, hon var svensk, men hon blev mördad av sin egen familj, sin egen pappa och manliga släktingar för att de vägrade låta henne bli en del av det svenska. Hon hade en svensk pojkvän, hon ville bli en del av Sverige, anamma svenska seder och kulturer och normer, och för det dödades hon. Det är de här personerna Jimmie Åkesson pratar om. Du har människor idag som kommer till Sverige som vill bli en del av det svenska, men som förvägras på grund av deras kultur, religion och framförallt manliga släktingar. Dessa personer måste vi ge verktygen för att kunna bli en del av Sverige. Att bli en del av det svenska samhället för att på sin del växa och stärka som ett land. Vi har idag sju partier som prioriterar Fadimes mördares åsikter och rättigheter. Att sju partier och Sveriges Television fördömer det Jimmie Åkesson säger tyder bara på att de bryr sig mer om män och familjer som mördar sina kvinnor och barn. Och för din del även män och pojkar. För att de vill bryta sig loss ur den normen de kommer ifrån. För att kunna bli en del av det svenska samhället. För att kunna få jobb. För att kunna bli accepterade. Och för att kunna delta. Jag har hur många invandrarvänner som helst som är stoltare svensk än vad jag själv är. Och det är dessa människor som vi måste ge verktygen för att kunna bryta sig loss. För att kunna ta sig in i svenska samhället och komma ifrån de här strukturerna och patriarkala könsrollerna eller religion eller vad det nu må vara. Att anse det vara fel. Jag begriper inte sånt. Det sunda förnuftet och det resonemang jag har inombords bara skriker efter vad fan är det som pågår. Vi har fått jättemycket människor till Sverige som bidrar på enormt många sätt.
Vi har också fått enormt många människor till Sverige som utmärker sig på ett annat sätt. Genom att våldta, mörda, bränna bilar, skjuta folk, sälja knark. Det går att utläsa ur statistik. Dessa människor vill inte bli en del av Sverige. Dessa människor vill inte ta del av det svenska. Lagar, regler och normer. De vill leva som de alltid har gjort och vill att vi ska anpassa oss efter deras sätt att leva. De personerna ska ut. De passar inte in. De har ingenting i Sverige att göra överhuvudtaget. Tjejer, killar och kvinnor och män som Fadime, som Suheila Fors och massa andra, de hör hemma i Sverige. Och det är dessa individer vi måste ge verktygen för att kunna bli en del av det svenska. Jag säger inte att ni ska sluta med era egna kultur, att ni ska tappa er identitet, för den ska ni vara stolta över. Men alltså, det är som att så fort man nämner Sverigedemokraterna i en mening, då tappar 90% av svenska folket och i min bekantskapskrets allt sunt förnuft, resonemang och tankegång. Allvarligt, från djupet av mitt hjärta, börja använd huvudet. Sverigedemokraterna är ett parti byggt på kristna värderingar som står upp för allas lika värde. Om du inte är kriminell. Att värna mer om muslimska våldtäktsmäns rättigheter än våldtagna kvinnor, barn och mäns och pojkars rättigheter i Sverige är bisarrt. Att säga någonting annat än att det är bisarrt, det säger alltså allvarligt. Ja, återigen, vi har personer i Sverige som befinner sig här illegalt, som inte vill bli en del av det svenska, som vill stå utanför Sveriges lagar, normer och regler och kräver sig sedan att majoritetssamhället ska anpassa sig efter dem. Det kommer aldrig ske. Dock har vi 7 partier som anser att vi ska göra det. Men det är helt fel sätt att gå. Vi ska däremot se till att de här människorna som vill bli en del av Sverige ska få verktygen, ska få möjligheterna och ska ha den stöttning och hjälp som krävs för att kunna bryta sig loss från det man kommer ifrån och bli en del av det nya. Att Sveriges Television går ut nu och tar avstånd från det här, det är... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Man måste också ljuga ihop vad det är Jimmie Åkesson sa. Och som sagt, vi har människor idag som inte får arbete, som inte kommer in i samhället för att de inte vill bli en del av det svenska. De vill inte ta del av det sättet vi lever på i Sverige. Då får man åka hem. Då passar man inte in. Antingen så gör man då som Fadime och flera andra. Man anpassar sig. Man tar seden dit man kommer. Jag begriper inte resonemanget hos er som säger att nej men... usch, det där var rasistiskt sagt. Hur fan kan det vara rasistiskt att vilja hjälpa folk att bli del av Sverige? Alltså det här, jag hade en förhoppning att när Reinfeldt försvann, när Åsa Romson försvann, när Mehmet Kaplan försvann, att det skulle bli en liten annan typ av debatt. Men tydligen så går inte det. För att alla i de övriga partierna tänker och tycker exakt likadant. Öppna gränser, det är fult med det svenska, in med mer globalism, bestäm allting från Europa. Ja, nu är det val idag. Jag hade som sagt förhoppningar om att ni under de sista 2 åren hade lärt er hur vissa partier och media arbetar. Men
tydligen så är många av er inte alls med på banan. Så säg mig, är det rasistiskt att vilja hjälpa invandrare? Jag tycker inte det.